God morgon allesammans och välkomna till en ny vlogg. Det känns som att det var för alltid sedan vi sågs, och det är det ju, för vi ses ju varje dag. Men idag tänkte jag bara låta er ta med mig, eller jag ska ta med er på en helt vanlig dag. Jag ska faktiskt på loppis på morgonen. Vanligtvis så vloggar inte jag på loppis en punkt, men om det går, varför jag inte gör det är egentligen för att det är så mycket folk och det är inte alltid, ja, de har liksom inte godkänt att vara med där, förstår ni, så det är lite svårt att liksom, jag vet inte, känner mig lite obekväm med att andra människor är filmade när de inte vill bli filmade kanske. Men jag ska plantera om blommor, jag ska vara här hemma, jag har också en hel del jobb att göra, men jag kanske gör det framåt kvällen när vi har haft en full vloggdag, vi får se. Jag har jobbat rumpan av mig den här veckan för att ni ska få en liten vlogg, för ni har bett om det så mycket. Och nu känns det lite mer naturligt efter att vi ganska nyligen har varit på Bali, så det känns bra. Nu i alla fall, min pappa kommer om ungefär 45 minuter och ska starta kaffemaskinen, och vi ska åka till loppisen. Så jag ska bara slå ihop lite frukost, och sen så ska jag göra mig lite ordning. När jag kommer hem så måste jag filma en liten grej till Instagram som inte blev så bra igår, så jag måste bara göra om en liten grej. Så ser dagen ut. Jag ska ha lite, jag var sugen på yoghurt idag. Jag har ju slutat dricka koffein, jag vet inte om ni visste det. Jag har inte hållit mig 100 miljoner procent. Till exempel jag dricker läsk fortfarande, cola och sådär har ju koffein i sig. Men jag försöker att inte dricka så mycket i ett svep, utan det har varit typ när vi har kanske varit ute och ätit, eller ja, men det är typ så som jag har försökt liksom att hålla mig till en lite mindre mängd. Kolla vilka fina skålar jag har fått dem här, eller jag och Fredrik har fått dem här från en av Fredriks kollegor som är från Japan, som köpte dem i Japan åt oss. Hur som helst så dricker inte jag koffein längre, och det är också så, jag har druckit någon kopp av mitt favoritte som har väldigt låg koffeinhalt och så. Och jag håller på att testa det 2 månader, och min ångest blir lite mindre av att dricka inget koffein. Så jag ska göra en liten, jag kände mig så, jag vaknade liksom idag och var sugen på kaffe. Nu måste jag flytta er, för att i det här skåpet så är det kaos som vanligt, och här är det kaffe och sånt. Och jag har druckit det här, vi ska se här om jag snurrar runt. Det här är ju Neskaffe, och det är deras koffeinfria. Och jag måste säga det, nu när man har lärt sig hur mycket man ska ha och så, så är det här riktigt, riktigt gott faktiskt. Ja, jag har inte druckit jättemycket som ni ser, och det har nog gått 6 veckor kanske. Jag har druckit lite mer ut när vi är borta. När vi var i Stockholm till exempel så fick jag riktigt, riktigt min koffein kaffe. Koffeinfritt kaffe. Jag ska visa er alldeles strax detta. Jag har nog ställt det ner i matkällan. Jag ska gå ner och kolla senare idag. Oj, jag ska starta vattnet då. Jag har nämligen fått koffeinfritt pulverkaffe, eller alltså vanligt kaffe. Som är malet menar jag. Men vi har ju en kaffemaskin, så jag har inte använt det. Men jag har en kaffebryggare nere som jag tänkte att jag skulle plocka upp och testa. Det var Lisa Borg som släppte, jag tror att det var ungefär samtidigt som hon utreddes för sin ADHD. Många med ADHD och sånt är väldigt känsliga mot koffein, och får framförallt inga positiva effekter av koffein, utan blir snarare hängiga och trött och så. Jag vet inte alls om det är fallet med Lisa Borg, men jag tror att det var ungefär då hon släppte det. Och det budet fick jag, men öppnade aldrig. Däremot så sparade jag det, för att jag tänkte att det kanske kommer någon gång som är jättesugen på kaffe som inte kan dricka koffein. Och sen har jag inte testat det, men jag ska testa det. Nu ska du sluta tjata, Margareta. Drick ditt kaffe, ät din yoghurt. Jag gillar ändå det, och jag gillar ju obviously pop, så. Och nu med lite country, du vet, lite så. Det kommer bli bra, tror jag. Jag tror det kommer bli bra. Nu såg jag hitta en video nu, oh my god. Jag tänker typ att det inte är en slump att Beyoncé har liksom Taylors version i bakgrunden. Alltså det kan inte vara en slump. Alltså det är klart att det bara kan vara, du vet, girls being girls och stötta varandra. Men jag tror inte det, alltså. Jag tror inte heller det. Jag tror att... Det är väldigt mycket tutta här, ser du det? Jag såg det. Oh my god. Ja, förlåt. Nej, jag tycker det är en slump. Och jag tror att, alltså... hon la upp en Instagram post här igår när det var. Ja. Då hon skrev en jättelång text om typ att hon inte har känt sig välkommen. Hon var med om någonting för 5 år sedan, och hon inte har känt sig välkomnad in i typ om en country. Just det. Branschen, och att hon skrev ju också öppet att hon har jättemånga bra artists features. Ja, men det var det jag menade. Ja. Ja. Då vore det ju lite konstigt om hon inte hade med Taylor.
Ja. Jag tycker det. Jag fastnade i telefon med Natasha. Alltså, det kändes som att jag, eller det, jag har pratat med henne varje dag, men det känns ibland som att jag inte har pratat med henne på 100 år. Hela förra veckan, idag är det onsdag när jag spelar in det här, så var jag i Stockholm och då pratade vi inte någonting för att jag filmade liksom från att jag gick upp på morgonen tills vi gick och las på kvällen. Och det känns som att vi inte har pratat så. Varje gång jag ringer henne för att fråga något eller vi ska prata om någonting, då börjar jag tjata om massa annat. Otroligt. Nu ska jag bara, jag tar lite vitaminer här. Alltså jag vet inte, jag är inte så insatt i vitaminer och så, men jag äter mina vitaminer som jag från läkaren, när jag har gjort såna här tester vad jag saknar och så. Det är jag duktig på att ta. Men jag fick dem här, och de här har jag fått. Och det här är Fokus. Den har pantotensyra, bidrar till normal mental prestationsförmåga. Jag vet inte, men jag tycker typ om dem. Jag käkat dem kanske, jag vet inte, ett tag. Mm. Och jag tycker typ att det har hjälpt mig att fokusera bättre. Jag vet inte, jag återkommer en annan gång. De här, alltså jag har ju liksom, jag har käkat melatonin i några år. Inte alltid, långt ifrån alltid, men lite då och då. Och älskar melatonin, men alltså de senaste typ veckan eller något så har jag kört de här som heter Vila. Det är vitamin B6 som bidrar till att det står reducerad trötthet och utmattning, men jag sover mycket mycket bättre på de här, jag vet inte fan. Så jag har lite blandat här, jag får återkomma en annan dag med en recension. Nu ska jag gå och klä på mig för pappa kommer snart, sen måste jag fixa håret lite. Det är väldigt, väldigt stökigt på mitt sminkrum. Men jag har faktiskt gjort om här inne. Jag ska fortsätta göra om. Jag hade tänkt att jag skulle göra det idag, men jag väntar lite på lite grejer. Jag har flyttat mitt sminkbord till det här hörnet. Ni har nog sett några YouTube-videor jag har filmat där redan. Och jag har flyttat datorn hit. Här är min nya dator. Jag har en lila dator. Det är en iMac som jag hade tidigare, men bara nya modellen. Och kolla min loppisoffa. Alltså ni som har hängt med på Instagram, ni vet. Alltså jag vet att det är jättestökigt här inne nu, men jag har inte hunnit. Det är min blommiga soffa och jag ska göra det mycket mysigare, sätta upp saker på väggen och sånt. Jag ska verkligen bry mig om det här rummet nu så att det blir riktigt mysigt och så. Jag känner mig lite stressad i det här rummet. Här sitter jag. Oj oj, hej då. Åh nej, det blir så lärvatten. Det är bra. Åh nu, jag gick med så lärvatten i vattnet. Med så lärvatten i vattnet i munnen. Ja, jag kan i alla fall bara lägga i lite torrschampo och så. För det kan ju inte se ut hur som helst när jag skriver mig iväg. Det är en sak att se hur som helst ute hemma. Men ska jag iväg så kan jag i alla fall ha lagt i lite torr shampoo. Var är mitt torr shampoo då? Världens bästa torr shampoo från Living Proof. Jag har också den advanced varianten. Jag ska länka båda här i alla fall, för det är en sån här fråga som alla frågar jämt. Världens bästa torr shampoo, finns inget annat som är lika bra. Jag kan säga att det här originalet, om man säger Perfect Hair Day, den doftar ganska mycket. Advanced gör inte det. Nu är jag färdig. Byxdress köpte jag på Gekos. Jag har mina huckaskor som ni inte ser. Min monkeyjacka, min nya Louis Vuitton. Alltså kan ni förstå att jag är en sån här jävel med en fin väska. Nu sitter jag i bilen med min pappa. Vill du säga hej mamma? Hej! Vad bra. Vi sitter i bilen nu då och pappa har våran bil. Har ni sett här, kolla här, de brukar mobba oss pappa för att den här är sönder. Nu har ju Fredrik limmat fast lampan i bilen. Efter när vi vloggade sist så mobbade de Fredrik så hårt för att den var sönder. Så nu har Fredrik limmat fast lampan här. Men nu sitter jag i alla fall i bilen nu på väg till loppisen. Och jag får se hur mycket jag kan vlogga där inne, för att det är så mycket folk alltid. Och som sagt, de kanske inte nödvändigtvis vill vara med. Så jag får se, nu ska vi gå på jakt. Pappa söker tavlor, jag vill ha ett soffbord. Och min mamma vill ha 90 sängar till gästrummet. Så det är vad vi letar efter. Kolla kön hela vägen bort. Så här är det alltså varje onsdag och lördag. Bara för det så var det lite lugnt med folk här precis. Här kommer min pappa, han får vara med. Nu är vi inne på loppisen, så vi har ju en enorm loppis här. Och de har bara öppet på onsdagar och lördagar. Så det är alltid kö liksom över hela. Det finns så mycket grejer. Jag filmar inte så mycket här inne, men jag visar om jag köper något. Jag har faktiskt redan valt en liten tavla. Jag brukar köpa så stora tavlor och jag behöver några lite mindre. Det finns så himla mycket grejer. Jag försöker hitta en ny
ett nytt soffbord till våra nya soffa som vi har beställt. Ni kommer få se när den kommer, men det var inget bra idag heller. Så, jag köpte lite grejer, jag ska visa där inne. Ingenting stort eller sådär, men jag hittade två små söta tavlor och lite så. Nu, pappa släppte av mig här bara nu. Han köpte en tv, en liten tv som han ska ha som, du vet, så här morgonsoffa-tv på, i köket. När han lagar frukost och så. Så han skulle åka hem och lämna den bara. Vi ska åka iväg lite senare idag. Jag har lite jobbgrejer måste göra här nu emellan bara. Min bonusmamma Madde har en sommarstuga. Och vi ska åka dit för att förut så brukade pappa och Madde bo i hus. Tillsammans då. Och massa grejer kvar från huset finns ute vid sommarstugan. Och pappa ville ha någonting. Så vi ska åka dit efter lunch. Jag har bara en liten jobbgrej och sen har jag faktiskt en intervju. Jag vet inte om ni har, jag vet inte hur mycket ni följer mig på Instagram, ni som är här på YouTube. Jag hade ställt upp en intervju med Amelia, tidningen Amelia, om typ kroppsideal och hur det känns typ på att ens kropp är mycket fokus och mitt ansikte liksom när jag jobbar och sådär. Och då hade Expressen som äger Amelia lagt ut den intervjun bakom en betalvägg på Expressens framsida. Och döp den till kvinnorna som tjänar cash på sina kroppar som att vi fnaskar eller håller på med OnlyFans och sånt. Jag bara, ursäkta mig, jag håller liksom, jag recenserar liksom mascaror och var då skogstokig som ni förstår. Och idag så är det en intervju som handlar lite om det där. Som jag ska vara med i 11:30, nu är klockan kvart i. Och jag har en jobbgrej att gå ner, så jag ska gå ner i jobbrummet lite. Och sen så skulle pappa komma tillbaka och vi ska åka och käka lunch någonstans. Och sen ska vi åka till stugan och då ska Harley få följa med såklart. Jag hoppas att det är bra med dig. Det är bra, är det bra själv? Ja då, det är det. Vad bra. Jag hörde av mig till dig för att du, gällande den här artikeln i grund och botten. Och din reaktion på den. Just det. Så jag tänkte vi kan väl börja där, vad du reagerade på och varför. Alltså jag hade ställt upp i en intervju tillsammans med Amelia. Och den skulle handla om typ hur det känns typ att man delar med sig typ av sitt ansikte och sin kropp på sociala medier. Typ att det är en del av ens jobb. Och jag hade upplevt att den artikeln var väldigt så här, väldigt ögonöppnande för många och typ så här, som någonting roligt och peppigt. Och när jag hade fått läsa citat och allt så där, och när artikeln väl gick så gick den på Expressen istället. Vilket var första lite röda flaggan, för att jag förstår ju att Amelia och Expressen går under samma tak. Men jag hade ju inte tackat ja till att vara med i Expressen, utan hade ju tackat ja att vara med i Amelia. Så att även om det är lagligt så känns det inte bra. Och sen så var det ju framförallt att när artikeln gick så hade de gjort det under titeln, eller liksom ja, längst fram då, kvinnorna som tjänar cash på sina kroppar. Och jag vet inte hur andra människor känner, men det känns ju väldigt såhär typ OnlyFans eller prostitutionsesk. Och det kändes ju såklart inte bra att ha pratat om någonting som jag tycker är väldigt viktigt, att vi är i våra kroppar och sådär bekväma liksom. Och istället får det låta som att vi helt enkelt är prostituerade liksom. Okej, jag passade på här nu. För det första så hörde ni ett världens kortaste snutt på att jag precis blev intervjuad om hela den här Expressen-grejen. Och det var influence.se som pratar mycket typ om företagande och influencers och så. Typ lite sociala medievärlden egentligen. Och jag tycker, anledningen till att jag tackade ja till den är för att jag tycker att de brukar ge en väldigt nyanserad bild utav influencers och lyfter väldigt viktiga saker. Så det gjorde jag. Sen spelade jag in en jättekort grej, jag sa ju det innan, det är därför jag ser lite glans ut igen. Jag spelade in ett samarbete, fast det var inte hela samarbetet utan bara en liten snutt. För att det var en sak som inte hade varit bra i fokus, alltså det blev inte riktigt som jag ville när jag gjorde det här om dagen. Så jag gjorde det bara nu, håller jag på att föra över de filerna till min telefon för att jag redigerar, för det är stories till min Instagram. Det gör jag gärna i telefonen, jag tycker att det blir bäst. Så man kan använda rätt typsnitt och så. Nu ska jag, min pappa kom under tiden jag hörde, Harley är här nere hos mig nu, men jag hörde att Harley började skälla lite vid dörren innan han insåg att det var min far. Okej, nu är jag uppe.
Pappa frågade om jag bjöd på ett glas vin. Det är klockan 10:12, du får vänta tills det är klockan 12. Jag vill bara säga att han ska köra bil strax, han får inget vin. Okej, det här sitter jag på loppet sen. En pastelltavla, jag tyckte den var så gullig. Alltså så gullig, 60 spänn. Sen köpte jag den här tavlan. Jag ska göra en tavelvägg med så här, ni vet, gröna motiv. Jag älskar ju typ landskapsmotiv i grönt. Inte så mycket annat. Jättefin. Den här städaren köpte jag också för 60 kronor. Sen köpte jag de här till min fantastiskt gulliga, mitt fantastiskt gulliga syskonbarn för 20 spänn. En sån här tutu och vingar. Så gulligt. Och sen köpte jag en kötttermometer i förpackningen. 40 spänn. Det kan man aldrig ha för många. Och ni som har varit med här länge, jag har pratat om det förut. Jag vill ju ha en hel, tänk en stor hylla med bara massa färgade glasvaser. Du vet, i regnbågens alla färger. Och varje gång jag hittar en glasvas i en färg, då köper jag det. Så jag hittade en gul idag. Det har jag aldrig hittat innan, en gul. Så den här köpte jag, den är inte så jättestor, men perfekt fucking färg. 60 spänn kostade den. Fan vad dyr. Okej då, det är inte dyrt, men ni förstår vad jag menar. Och sen köpte jag en grön, den här är väldigt skitig, men jag ska såklart diska den. Så grön och gul, den här är, de är typ lite samma, fast ändå inte riktigt. Och jag kan säga det att det är inte ofta jag hittar en grön eller en gul vas. Jag har blåa, jag har några röda, några rosa. Men jag vill verkligen ha, ni vet, sådär, en uppsjö. Alltså jag kan inte förklara med ord, men en uppsjö utav vaser i färgade. Det finns en tjej på TikTok som har en sån här hörnhylla, där hon har kanske 80 regnbågsvaser. Och det är som en inredningsdetalj i sig. Och de är så fina, eller så. Pappa, om du skulle säga, vilken fråga är det oftast kvinnorna i ditt liv frågar? Vad ska vi äta? Jag tycker det är roligt. Jag sa det nyss, men pappa, vad ska vi äta? Och han bara, fan vi tjatar. Jag vill äta någonting gott, inget äckligt. Så du får bara köra till någonting gott. Vad rekommenderar vi om köttbullar på IKEA? Taget. Det tar vi. Det. Vi kör en IKEA lunch då. Det blir bra, det går fort också. Ska vi åka sen till lilla stugan i skogen. Jag tog köttbullar. Pappa tog firre. Var den god? Ja, jättegod. Mina köttbullar var också goda. Alltså när vi kom in här då insåg jag att det var 50% på alla varmrätter på onsdagar. Och det är skitmycket folk här. Alltså det är så mycket folk så att det ramlar av på kanterna. Och man fick också en, om man handlade en varmrätt, då fick man en värdekupong på 100 kronor. Om man handlade över 500. Så då åt man precis i princip gratis. Jag och pappa tillsammans blev liksom 86 spänn. Tvär, bra. Det var mycket gott med köttbulle. Brukar ni ta mos eller pommes eller potatis? För mig finns det bara potatis. Det är bäst. Ska du dricka hela den där koppen på 2 sekunder? Bara kaffet. Det är inte koppen. Du får inte ta med koppen ut, pappa. Nu ska pappa stjäla koppen. Här är min tänkte säga, här är Maddes, säger ni stuga eller? Pappa. Sommarhus. Ja. Är vi framme. Och det här har Lee också med. Han bara gömmer sig. Här var han. Så nu ska vi gå och kolla efter lite grejer. Men det är ju roligt, då har en hel skog att leka i. Och hej. Pappa är och gräver i skjulen. Och ser om han kan hitta något. Han har redan hittat lite, jag vet inte, frösåningsgrejer. Det är ju lite vinterstängt i den här stugan kan jag säga. Det ligger madrasser och stolar och så. Harley tycker inte att det är så nice att gå här. Han vill inte gå själv. Utan, he's just a baby. Han vill bara bli buren. Jag sa till pappa att de där blåa krukorna, de vill vi ha. Här är såna här som man hänger i taket. Ja, men jag vill ha den blåa stora. Men han säger att han ska ha den, men jag sa det. I din lilla lägenhet kan du inte ha så stor kruka. Harley. Lugna dig. Nej, jag tänker inte bära dig. Så här står Harley på mig när han vill bli bärd. Men han får inte, oj, akta er krukan. Du gör illa dig. Ja, sur hund. Nu är vi tillbaka hemma här i Harleysen. Han hoppar ut i min lilla bur. Vad skulle du ha nu? Så nu är vi i alla fall hemma. Det var de här krukorna i olika storlekar som vi tog med från stugan. Det finns en, ja förlåt mig, det finns en jättestor. Hej då pappa. Hej då.
Jag ska gå ut och hämta post. Nu har vi bärt in. Jag ställde krukorna i garaget för de var så stora så jag tror jag behöver ha någon annan typ av blomma än de jag köpte. Alltså den som jag ska byta och tänkt är den där som har ljungarna i på sidan. Det är den jag köpte blommor till. Och jag tog med en säck planteringsjord eller fan det heter. Oj, här ligger ett paket i min brevlåda. Dermazutic. Här har jag fått två stycken nya parfymer ifrån Essence. Det här är deras nya, det heter Lady Essence och Freshotic. Älskar deras parfymer, jag tycker de är svinbra. Jonna som har startat det här märket är så duktig. Lady Essence är inspirerad av Dolce & Gabbana The One och Freshotic är Dolce & Gabbanas jag kan inte uttala det. De lanseras på torsdag, när ni ser den här videon så tror jag att den redan är live. För det är ju imorgon, inspelande stund. Gud vad roligt. Oj vad fräsch. Jag har massa parfym på mig redan idag. Så jag ska inte spraya ut men. Oh jävlar, Lady Essence. Essence. Dermazutic har ju varit ett av mina favoritmärken i många år. De släpper inte så jätteofta nya produkter. Ah, de har gjort om Sunsutic, alltså deras solskydd. Den 22 april, så en månad bort, släpper vi en ryktig goding. Vi har tagit bort 17 ingredienser. Åh helvete. Det där som jag filmade lite innan idag, jag pratade om att jag hade ett samarbete, stories. Nu måste jag bara redigera dem klart, jag började här i bilen men jag hann inte klart. Jag ska redigera dem och skicka in till Matilda. Klockan är 15 redan, tiden går fort när man har kul. Och sen så tror jag att när jag har gjort det så ska vi gå upp och plantera om de där blommorna. Ska vi göra tror jag, men vi får se. Jag ska redigera klart den i alla fall. Vilka är, kan ni svara det på mig, vilken typ av samarbete som jag gör tycker ni är allra roligast? Ni vet ju att jag måste göra betalda reklamsamarbeten, annars får inte jag någon lön liksom. Och jag väljer ju dem verkligen med omsorg vill jag säga. Du vet att jag tackar nej till saker dagligen, alltså många gånger per dag om jag skulle slå ut det. Och prata bara om märken som jag genuint tycker om och har testat och så vidare. Men jag undrar vilken typ av samarbete som ni tycker är extra, extra roligt att jag jobbar med. För då kanske jag kan försöka jobba med det mer så att ni känner att ni får ut något av det liksom. Would make me happy to know. Nu har gumman jobbat klart, jag har skickat in utkastet. Nu ska jag, klockan har redan hunnit bli 4. Saker tar längre tid än vad man tror. Nu ska jag gå upp och plantera om blommor. För att jag är lite rädd att de där blommorna kommer att, jag vet inte, må dåligt om de är i sina packnings, ja, whatever, you guys don't care. Det jobbiga är bara att vårt hus är städat. Alltså det är torkat golv och allting och jag vet inte var jag ska vara någonstans. Skulle kanske vara ute på den där utemöbeln, men jag har ställt in bordet där borta. Åh, oh, hejsan mina bebis. Är du trött nu? Åh, oh, du luktar skog. Åh, oh, du luktar skog. Nej men jag har insett att jag kan ju vara här i köket. Det är ju lätt att torka av bänken. Jag måste först ta in. Det är då det kommer bli skitigt tror jag. När jag tar in den ifrån fönstret. Mitt jävla stolpskott till farsa bara. Men jag vill ha den här idag. Han ska sätta upp en tv i sitt kök ju. Och så glömde han den här. Han tvingade mig att leta reda på den idag. Och sen så. Oj, slängde jag något i marken. Det är inget bra. Nej och så. Kan han inte ta den med sig. Geni. Geni, geni, geni. Flytta den här. Jag måste alltså ta in den via fönstret. För vi är ju väldigt högt här. Så jag kan inte gå ut från utsidan liksom. Okej, okay, jag har en säck med jord. Jag orkar inte gå ut i garaget för att hämta mina verktyg. Så jag tar en köksspatel. Och sen så ska jag ha, jag tror att jag lägger upp det i en sån här grön påse. Kompostpåse. Jag hällde ut det översta laget med jord som var väldigt mycket produkt med. Men det här är ju jord. Det är bara att återanvända. Slipper jag köpa så mycket ny jord. Fördelen kanske med penser och så som det här är som jag har köpt då. Det är väl att det är lite säsonggrej, den håller liksom en säsong och sen får man slänga dem. Och jag förstår ju att det kanske inte är, det är ju inte, det gör väl, alltså jag tror inte man kan plantera dem så fel. Och jag kan ha jättefel. Men jag tror liksom inte att man kan det.
ska vi se här då. Jag har köpt lite olika färger. Ser ni alla? Men det är i alla fall de här röda, den här blåa, gula och vita. Och en som är blandad. Och jag tänker att jag ska blanda dem hej vilt hej. Det är min spis som piper. Så här ser blommorna ut alltså. Fina tycker jag. Nu ska jag försöka att sätta dem. Nu kommer jag behöva, oj, jag kommer behöva mer jord i botten för de är inte så, de är inte så djupa. Jag får ha jord. Okej, jag kommer få dammsuga järnet här inne sen. Okej, då ska vi se här då. Ska man sätta två kanske? Hur mycket växer de då? Alltså rötterna. Mycket eller? Kan ju inte ni svara på. Nu är jag lika galen som jag är när jag pratar med Natasha när jag redigerar videorna. Förvänta mig att ni ska svara. Gud nåd er om ni kritiserar mig i kommentarsfältet. Ni får gärna komma med råd. Så jag lär mig att bli duktigare till nästa år. Men kritik eller kritiseringar, då jävlar alltså. Åh, fint det här kommer bli. Jätte. Ja, jag håller på en stund med mina stackars blommor. Och sen återkommer jag när jag är färdig. Jag kommer ihåg att det såg ut så här förra året också. Att det var, gud jag älskar att det har så mycket färger. Du vet att det är, att det såg lite och lite lågt ut nu. Men det kommer bli stort och fint. För grejen är att jag kan inte ha för högt upp heller. För då går inte den här att öppna och stänga. Jag tror det kommer bli bra faktiskt. Men jag hade mycket mer blommor kvar än vad jag trodde. Jag ska visa er vad jag menar. Men jag tror inte att jag kan göra det här idag. För att jag ska nog kolla på de där krukorna jag fick utav pappa då. Eller fått låna utav pappa kanske. Ni ser den där nere. Alltså de är ju döda nu obviously. Eller de är typ inte alla döda. Några lever faktiskt. Men den där fick jag utav min vän Emma. När vi flyttade in i huset i välkomstpresent. Och jag ska fixa ordning här på trappen. Och byta ut lykter och lite så. Och ta där. Och jag tror att jag ska plantera lite i den igen. Den har varit så fin där, men frågan är om jag ska ha de blåa där och plantera dem någon annanstans. Det är så härligt att klockan nästan är 17 ute och det inte är mörkt än. Det börjar ju skymma lite, men det är så härligt. Ungefär hälften av blommorna är kvar, lite mer faktiskt. Jag ska plantera dem en annan dag. Men jag vill bara gå igenom alla krukor och så och se vart jag ska ha dem någonstans. Så jag har vattnat dem ordentligt nu, de har fått rinna av lite grann, så ska jag ställa dem ute igen. Och sen ska jag torka av bänken här igen och diska ordentligt allting som jag använder från köket till blomjorden. Alltså vet du, jag har gått på en sån influencer-grej, det här med sinne. Alltså jag älskar de här, jag vet inte, jag använder typ ingenting annat hemma. De luktar jättegott och är jättelätta att jobba med. Man lägger bara i som en liten kapsel den här och sen vatten. Slipper man släppa hem massa vatten från affären också. I love that. Är törstiga för det står vid ett varmt element. Den där är, den här klarar sig lite sämre än den som är där borta. Och jag måste verkligen tvätta alla penslar. De har stått här nu i typ 2 veckor och bara väntat bara på att bli tvättade. Den här är för övrigt min nya favoritblomma. Jag älskar den, den passar så bra här. Jag vet inte om ni har sett den innan i en vlogg, men jag köpte den för några veckor sedan och den har redan växt sig typ, alltså det har kommit 4-5 nya blad och det har bara blivit så himla bra. Gud, nu var det någon på våran gård. Jag skojar inte. Han var uppe på våran trädgård och håll på. Vad gjorde han där? Jag har blivit så paranoid till besökare. Det har ju varit väldigt mycket... Oh, jag vet att jag inte borde prata om det så här, men det har varit så mycket oinbjudna gäster i våran trädgård och så. Sen vi flyttade till Kalmar. Eller förlåt, till huset. Ja, sen vi flyttade till Kalmar, men vilken bra vinkel ni ser. Lätt att vattna blommorna samtidigt som man pratar. Men vi har haft så mycket besökare som inte jag vill ha i mitt hem. Och han gjorde nog ingenting. Det var nog bara, han var uppe och rörde typ en gren uppe på. Men vi har liksom som en liten platå. Så jag undrar vad han gjorde där. Det är inte så att han kan ha tappat någon på våran trädgård direkt. Det här är ju min andra favoritblomma. Han har blivit lite sliten i vinter. Fast jag har tagit hand om han perfekt. Och jag har frågat om råd på min Instagram. Men ni säger bara det att det är för att det är torrt och du vet sådär. Han står ändå och får ganska mycket sol och han har fått lite nya blad i vinter. Så att han mår inte jättedåligt, då hade det inte kommit några. Men alla mina såna här,
Jag vet inte om alla är papegojaplantor, men jag tror det. Jag har 4. Alla de ser lite så här småslitna ut. Här ser jag att det är ett blad som typ har dött. Men annars så ser de lite så här små skrumpna ut i kanterna och så. Och det är inte, jag vattnar dem precis som man ska. Jag har verkligen lärt mig det, du vet, så här, och har så att de inte blir för torra och så. Inte för torra, men inte heller för blöta och sådär. Men de börjar återhämta sig lite redan när det inte är så kallt ute. Jag vet inte, eller det är lite mer sol kanske. Ni ser inte det så jättebra när jag sitter här, men ni vet väl ungefär hur vårt vardagsrum ser ut här uppe. Efter typ ett år, jag har ändå tittat på loppisar, jag har letat, du vet, jag älskar second hand. Och nästan nästan vill jag säga, alla våra möbler i vårt hem är second hand. Och jag tycker jättemycket om det. Men jag har inte hittat en bra soffa till det här. Vi har ju nu idag en, säg rätt namn då, men en val. Nej, det är det vi har köpt. En björnen tror jag det är från Swift. Den köpte vi när vi flyttade till förra bostaden. Jag har också en liten soffa här från loppis. Och jag har också en fåtölj som jag nu har puttat in i hörnet för att jag skulle gå ut genom fönstret. Och vi har beställt, eller jag har faktiskt, men Fredrik var ju med i beslutet i alla fall. Vi har beställt en ny soffa också ifrån Swift. Jag tycker att det här är den skönaste soffan jag någonsin har haft. Men den är alldeles för liten för det här rummet. Och vi har beställt en blåvalen hörnsoffa som kommer gå, den är 304 gånger 304 i ett hörn så här. Den är enorm och den är grön. Jag ska klippa in en bild här nu. Soffan som ni kommer se i bild är vilken soffa vi har valt. Men vi har valt den gröna färgen på den soffan. Och jag fick precis nu när jag stod och tvättade i köket ett mail att soffan håller på att tillverkas, för de gör dem på beställning, speciellt de här stora sofforna. Och kommer levereras vecka 17 eller 18. Så i slutet av april eller början av maj så kommer våran soffa, och jag längtar. När den här soffan kommer så kommer jag vilja göra i ordning det här rummet ordentligt. Vi har ju tänkt lite andra saker nu då. Jag ska bland annat ta ett annat bord. Det här funkar bra så länge, men det. Den här ska vi ta bort. TVn ska upp på väggen. Jag tror att jag ska ta bort hyllplanet i hörnet, mest för att jag tror att det blir lite crowded här inne, eftersom jag också har köpt den här på loppis, den här bokhyllan. Jag vet inte hur mycket ni ser för ljuset, men vi har ju jag har en 70-tal, I don't know om det är 70-tal, men jag har i alla fall köpt en superfin bokhylla på second hand, och jag vill inte att det här rummet ska, jag vill att det ska kännas ljust och fräscht och liksom hemtrevligt ändå. Jag är rädd att alla de här sakerna i hörnen och så, det kommer kännas som att det är möbler på varenda centimeter. Så tvn upp på väggen, den ska bort. Jag tror att min pappa vill ha den, annars kanske vi hittar något annat ställe för den. Annars skänker jag den tillbaka till loppis och får någon annan älskling äga den. Och jag tror bara att det här rummet kommer bli så himla bra. Det är redan mitt favoritrum i hela huset. Och jag tror att jag kommer älska den ännu mer med våra nya soffa. Jag ska försöka hitta ett soffbord. Och jag ska försöka, så har ni ett tips på ett soffbord så lova skriva det här nedanför. Och jag vill också beställa en jättestor matta som flyter ut från den här då. Men jag vet inte riktigt, jag vet inte om vi kommer behöva, ni vet, specialbeställa en matta. För det finns ju stora mattor, men kanske inte så stora mattor som inte kostar liksom 15 000. Jag bara är ledsen, men jag tänker aldrig lägga 15 000 kronor på en matta. Jag har suttit 40 minuter, nej 30 kanske, i soffan. Och försökt hitta någonting nytt att lyssna på BookBeat. Alltså jag älskar ju ljudböcker och jag försöker hitta någonting nytt att lyssna på som jag kunde börja lyssna på när jag lagar mat. Men jag hittar ingenting bra. Så jag hittar inget bra. Jag vill lyssna på någonting bra. Men jag är lite uttappad på, ni vet att jag älskar fantasy, det är det bästa jag vet. Men jag har lyssnat på några riktigt tunga fantasy i år. Och jag känner mig typ lite så här, jag är inte redo för något riktigt så djupt. Och framförallt så är jag inte redo för den nya serien. För att alltså jag har, jag tror att jag är på 20 påbörjade fantasy-serier. Och jag kan skilja på dem, du vet, inte det. Men du vet, det är fucking, alltså jag kan inte mer nu. Så har ni några bra tips på romantasis eller fantasis som inte är serier, alternativt en färdig serie så att jag kan liksom checka av den, så vill jag gärna ha ett tips. Nu ska jag försöka komma på vad jag ska laga för mat. Och jag börjar bli hungrig nu som fan. Men jag vill samtidigt inte, jag vill inte laga något äckligt. Jag ska behöva åka handla igen, för att det känns som att jag handlade lite för plottrigt sist. Jag ska se vad jag kan komma på något.
alltså mina tacos ser ut. Det är alltså köttfärsen, ost, grönsaker jag pratar om, vitlökssås, det är bara crème fraîche, vitlök, svartpeppar i en mix, mycket vitlök, tacosåsen, lite krossade chips på. Och sen voilà, jag tittar på Young Royals och jag ska testa den här. Det här är geléhallon, Trocadero, som har stått här jättelänge. Ni kan få vara med på mitt första intryck av Trocadero Zero hallon. Båtar? Nej, geléhallon, förlåt. Och jag älskar hallonsoda. Jag älskar Trocadero, det är min favoritläsk. Och nej, är det koffein i den här? Det tittar inte jag. Nej, det är lugnt. En del läskar är det. Och jävlar, den var skitgod. Och gud, den smakar verkligen typ som att man har blandat hälften hallonsoda och hälften Trocadero. Jättegod, väldigt söt, för även för att vara en seroläsk. Nu ska jag äta min tacos. Och titta på Young Royals. Jag har i alla fall, hörni, pratat med Fredrik i telefon en timme nu. Alltså Fredrik är ju min partner, för er som inte vet, och han är sjökapten. Så han är iväg och jobbar. Tre veckor i stöten. Och nu har han varit borta i 2 veckor. Och vi har pratat jättelite de sista 2 veckorna. För att jag var iväg i Stockholm hela förra veckan och jobbade liksom från morgon till kväll. Och han har ett väldigt intensivt schema den här turen. Och nu har jag jobbat och vi har gått om varandra nu några dagar. Så nu pratade vi igenom livet. Nu har jag lagt ut på Instagram, jag har uppdaterat allt som jag ska uppdatera, jag har pratat med Fredrik, klockan är nu 8 när som helst. Och jag börjar bli trött. Jag vet inte om jag har sagt det i en vlogg tidigare, jag har pratat om det på Instagram tror jag. Våran pool har gått sönder. Någonting har hänt med själva vårat värmesystem till poolen. Så vi har inte haft poolen igång mer eller mindre sedan i... Alltså nu pratar vi igång som att den har varit ordentligt varm sedan typ i början av januari kanske. När vi firade jul och nyår och sånt här så var det varmt, men sen så har det inte varit det. På grund av att den har varit sönder och det är ett försäkringsärende. För det är liksom inte, vi har inte tagit sönder något, eller det spelar väl ingen roll egentligen. Det är väl ett försäkringsärende oavsett, men vi har inte kunnat göra någonting annorlunda utan den har gått sönder ändå. Och vi satt och pratade om hur, ja, Fredrik hade fått nästa steg i försäkringsskriva, vad vi skulle göra och så. Men det ligger inte på oss någonting, vi kan inte göra någonting mer än att se till att de får all information typ så här emellan. Det finns ett företag här som heter Elio tror jag, jag tror att det är Elio, som liksom gör själva servicen och sånt på fläktar här. De skulle lämna in en rapport till försäkringsbolaget, sen hade vi en separat försäkring på själva värmefläkten då som vi använder, eller heter det värmefläkt, men det är en sån här luftvattenpump som vi har på sidan av huset i poolen. Det är liksom många spelare. Så jag blev bara så trött i huvudet av att lyssna på Fredrik berätta det här. Men det är ju viktigt och vi behöver få det gjort. Jag vill att poolen ska funka. Jag saknar att bada, man har blivit så man har blivit så otroligt bortskämd med poolen alltså. Nu ska jag ge upp den här dagen och ge upp vloggen för idag. Alltså jag har haft en så trevlig dag. Det var så skönt att inte... Alltså jag jobbar ganska mycket och jag tycker det är väldigt, väldigt kul. Men det är så skönt att ha en dag mitt i veckan så här. En onsdag liksom. Och bara... Vad ska man säga? Bara chilla. Och ha kul med min pappa. Och bara... Åh, vad bra ni står här. Du vet, bara ha en sån jävla god dag som jag har haft idag. Nu ska jag borsta håret. Jag tror att jag ska ta en dusch, för jag orkar nog inte ett bad, fast jag egentligen vill ha ett bad. Och sen så ska jag gå och sova, lägga mig, nej okej. Sanningen är att jag ska titta på några avsnitt till av Young Royals i sängen. Och sen så ska jag spela Candy Crush. Det är min största lycka i livet. Jag hittade ingen bra bok som jag ville, eller som jag blev sugen på, så jag skiter det. Jag tittar på min Young Royals. Jag blev så glad av att prata med Fredrik, så nu är jag på bra humör. Och jag vill bara tacka för idag. Tack för att ni hängde med idag. Jag lovar att jag ska vlogga lite mer i framtiden. Men de kommer när de kommer. Och jag hoppas verkligen att ni har tyckt om dagen. Så hörs vi förhoppningsvis. Och ses i mitt kommentarsfält. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen. Om du inte redan gör det. Och så syns vi som sagt i nästa video.